slutet av september här och jag befinner mig på Dalarö, marindepån. Och vi har ett strålande väder. Jag tror att jag får ta på mig solglasögonen. Vi ska ta och dra ut och testa Askeladdens nya C97. Min namne Mattias här, han står och förbereder båten för att dra ut på en härlig tur. Man kan tro att det är högsommar här, va? 25 grader varmt är det väl idag? Ja. Och vi är båda helt felklädda här. Jackor och långbyxor, men det är snart oktober som sagt. Men vi ska ta och göra oss redo och sen så ses vi ut till havs. Det här är alltså Askeladdens senaste flaggskepp som heter C97. Den är 9,60 lång och 3,20 bred. Just det här exemplaret är utrustat med dubbla Suzuki 250 och har då en topphastighet på 44 knop har vi uppmätt. Vilket är väldigt imponerande för den här typen av båt som ändå väger 4,5 ton i nettovikt. Så att det är bra prestanda. Den här båten är även utrustad med en Sea-Command 22-tums skärm här ute och en 10-tums Sea-Command inne i kupén. För att lätt kunna manövrera och styra belysning och med mera. Väldigt överskådligt allting i elcentralen. Vi kommer även gå in på lite andra detaljer som är väldigt överskådligt just i den här båten. Vi har nu drygt 4000 varv och båten går i sina 30 knop faktiskt. Och det är marschfart. Mycket trevligt gångläge. Ganska fint, va? Och fantastiskt! Ja. Vilken trevlig båt! Ja. 10 meter lång och ja, känns som en god kart mellan jobbarna. Fantastiskt. Vi börjar här på badbryggan då i motljuset, hoppas ni kan se mig. Men på den här båten som är våran då har vi dubbla 250. Och max på den här båten är dubbla 300 då. Men som vi sa tidigare så har vi fått upp den i 44 knop med 2 stycken 250 motorer. Så att det är väl ett väldigt bra alternativ. Och när vi ändå står här i aktern så kan vi börja med att kolla på akterruffen. Först här så har vi en fin solbädd man kan nyttja. Lyfter vi upp här så har vi en skjutdörr. Och jag tar och hoppar ner här. Kan ni se att det är nästintill sitthöjd. Jag får sitta lite krökt rygg, men jag har ganska lång rygg. Sitter man här nere så kan man faktiskt sitta ganska bra här. Man klarar nog nästan till och med att klä på sig om man är lite smidig sådär. Bred säng, väldigt lång. Den är nog över 2 meter lång den där sängen. Så att man sover riktigt bra 2 personer här. Och bra tjocka madrasser också. Sen har man, om man tittar in lite här till sidan här, så finns det lite förvaring, en lucka och en låda här under. Så man kan förvara saker. Sen har man ju även ett ljusinsläpp här från aktern. Och även ett framåt in i båten som man kan öppna för ventilation. Den är riktigt rymlig och stor här för storleken på båt. Så även 230 volts ladduttag. Och ja. Så betyget är? Ja, men det är en 10. Det är en 10? Ja. Lätt. Alla gånger. Vi fortsätter att kolla lite här i akten.
Jag lägger in ett klipp hur båten ser ut när akterkapellet sitter på. Men de har gjort en bra lösning här där man kan dra bort kapellen i skenorna som sitter här uppe och så stoppar man in de här inne i de här förvaringarna där. Nu har vi tagit bort själva de bakersta panelerna, men de får också plats här. Det är verkligen smidigt. Vi har högtalare här uppe i taket. Och när vi ändå står här i akten så kan vi ta och titta här. Vi har ryggstödet för soffgruppen här, men den kan man även genom att trycka in 2 spärrar här kan man skjuta den inåt så man får ännu större solbädd. Riktigt schysst. Och sen nere till här på styrbord sida har vi bra plats för fändrarna så de är ur vägen. Vi har en del förvaring här under durken. Soffgruppen som sagt, vad ska vi säga? 6 pers ledigt. Man kan nog klämma upp sig 8 personer runt det här bordet. Som också fungerar som en bädd kan ju tilläggas. Ja, just det. Det går ju, själva bordet är elektriskt och går att fälla ner. Mattias, kan du berätta lite om den smarta avställningsytan för köket? Den här ja, här har vi en stor rymlig avställningsyta. Vill man komma åt köket så lyfter man på den, slidar den här luckan lite så, ställer upp den enkelt så. Sen har vi färskvatten här under. Rejäla grejer här. Den här väger, vad ska jag säga, 4 kilo säkert. Färskvatten, Wallas kokplattor. Vi har även här nere har vi praktisk förvaring, flaskor, soppåse kanske där och ännu mer förvaring här. Vi har här har vi faktiskt soppåse. Det hade jag inte koll på, men nu fick jag lära mig det. Den är som sagt ganska ny den här båten för oss, framförallt för mig. Så, där har vi det. Och sen har vi belysning, 230 volt och vattenpumpen och kontroller där. Längre fram, om vi rör oss framåt här, så har vi ännu mera förvaring. Lådor, 3 lådor på den sidan och 3 andra lådor på den här sidan. Jag höll på att glömma en detalj här. Den här avlastningsytan, eller luckan över köket, kan man faktiskt skjuta hela vägen bak och fälla ner här. Man kommer åt plattorna och vattnet och man kan ju liksom duka upp en hel kräftskiva här på man vill. Och så hela bordet här som man har. Så att det är en riktigt bra lösning faktiskt. Tar och stänger igen här igen. Någonting som är väldigt imponerande med den här båten som är då bara 9,60 lång, det tycker jag den här förliga bingen här. Man kan ligga och njuta av soliga dagar och dricka något gott. Det är någonting man brukar ofta hitta på lite större båtar oftast, eftersom det här utrymmet tar ju en hel del av kabinen i fören. Vi kommer gå ner och titta på den också och se hur det ser ut. Det har väldigt mycket däck att gå på. Det är väldigt smidigt att kunna gå in i också, tack vare den här passagen ner. Så kommer du väldigt lätt ner i kabinen. Utrymmet här nere består av en förlig kabin med gott om utrymmen här inne. Du har bra förvaringar, bra och enkla tycker jag belysningsknappar med dimmer så här inne som styrs väldigt lätt. Sen har du bra förvaringar för kläder och diverse saker att bara kunna lägga undan. Och det är bra yta här inne, bra höjd. Som vi pratade om förut, det här kabinen, eller däcket som vi har där uppe, brukar ju tära en hel del på såna här utrymmen. Men här har vi faktiskt väldigt gott om utrymme att sova på. Och bra med garderober och förvaringsmöjligheter. Som sagt var, nu är inte jag jättelång, jag är bara 1,76, men det är fortfarande gott om utrymme till tak här. Alltså. Det är väldigt fint. Och för den här storleken av båt så måste vi säga att badrummet imponerar.
Det är högt i tak. Bra med utrymme för toalett. Och en separat dusch. Det är bra med förvaring här inne. Och separata duschen som även erbjuder en sittplats. Sitter du bra där? Väldigt bra. Alltså här skulle man ju kunna duscha slut på färskvattnet ganska snabbt alltså. Ja, härligt. En kall Fanta och sen sitta här och fundera. Ja, det är faktiskt... Som sagt, den här båten är utrustad med en eltoalett också. Ja. Mycket trevligt. Men det är smart lösningar på det här. Ja. Det är det verkligen. Och det är som sagt var, det är bra med höjd i den. Den här båten har väldigt lättöverskådlig panel tycker jag, måste jag säga faktiskt. Med värme och med färskvatten. Du har waste-tanken och bränsle också. Båten är också utrustad med elektroniska huvudbrytare. Väldigt lätt att stänga av och på batterierna. En grej till som jag la märke till nu. Det blev väldigt högt i tak här helt plötsligt. Ja, det är också en väldigt fin finess på de här. Den har ju ett elektriskt tak, en softtop som fälls in och ut så här. Och den har då både ett inner och ett yttertak så att du får bort köldbryggan om man säger så. Så att den blir mycket varmare här inne på kalla nätter. Något som också överraskar på den här båten är teknikrummet som den faktiskt har. Det är inte så många båtar i den här storleken som har det. Det är väldigt lätt att komma åt. Att ta bort dynorna sådär. Och in här hittar vi all elektronik, vatten med mera, värme och styrning. Ja, kolla, man fick ju plats här nere faktiskt. Det är ju inte jättemycket utrymme, men absolut så kommer man ju åt att fixa med det man behöver. Jag vet inte ens om ni hör mig, men här har vi flera 230-uttag här om man behöver. Nej, men det är ju faktiskt exemplariskt på den här storleken av båt att kunna få till det så här bra. Så. Och här borta också. Här har vi också på kaptenens plats här. Man kan fälla upp golvet här om man vill stå upp. Eller som sagt sitta. Och något som jag ser nu och jag har lagt märke till hela tiden. Det är högtalare överallt i den här båten. Det sitter här, sitter i taket där. Sitter diskanter här och det är högtalare i kojen också. Så att, det känns verkligen premium allting. Ja, förarmiljön är ju exemplarisk tycker jag på den här båten. Det är bra utsikt, 360 grader runt båten. Vilket gör en väldigt säker körning. Du ser allt i den här båten faktiskt. Skärmen är bra placerad. Du har bra sikt framåt. Ingen skärm som förstör själva utsikten, utan den är väldigt optimalt placerad. Båten är utrustad med både en bogpropeller och en akterpropeller för sidoförflyttning. Väldigt användbart vid tilläggning. Väldigt enkelt med knappar, inte för mycket knappar. Du har för den så kallade softtoppen. Du har även ett ankarspel. Båten är utrustad med Zipwakes trimplan. Och här är väldigt bra placerat. Du har start- och stoppknapp för båda motorerna. Sen kan du starta och stanna dem individuellt och trimma dem också individuellt. I plotten så hittar vi ju inte bara kartor
Här finns det alla möjliga musik, mätare, båt, fiske, ekolod och massa saker. Går vi in på båt så har vi då till exempel lampor som är interna och externa lampor. Så här kan du då reglera hur mycket belysning du vill ha på. Lätt att komma tillbaka till kartmeny om du behöver det. Ska vi starta motorerna och dra vidare? Det tycker jag.